Mölle Golfklubb har en underbar miljö. Det är därför jag har varit här i 25 år. Jag skulle aldrig vilja byta bort det med någonting annat. På 16 av de 18 hålen kan man se havet. Banan den är inte särskilt lång och det är många som kommer hit och tror att de ska krossa banan. Men det är många duktiga spelare som har kommit tillbaka efter 18 hål och är lite besvikna att de inte har brutit par. Så att den är inte så lätt som den ser ut på skåkortet. Det här är treans hål. Framme på fairway har vi ett litet vattenhinder så ni som slår långt bör passa er. Ja, vi försöker ju hålla våra griner så snabba som möjligt och man gäller att hålla tungan rätt i munnen. Ett litet tips är att sikta alltid på det hållet som berget lutar för då kommer bollen rulla. Här på Mölle har vi ett fantastiskt litet värdshus som ligger mitt på banan, bara 70 meter från första tee. Och är det så att du inte har din bästa golfdag så kan du alltid njuta av den fina naturen.